På tisdagen lämnade kristdemokraternas partisekreterare Johan Ingerö sitt uppdrag efter att EU-parlamentarikern Sara Skyttedal gjort en polisanmälan mot honom om sexuellt ofredande. De två gjorde också separata Facebookinlägg där de beskrev en personlig konflikt som de nyligen haft. Nu erfarar Riks att konflikten som Sara Skyttedal och Johan Ingerö nyligen haft handlar om Kristdemokraternas provval och placeringen inför kandidaterna inför EU-valet nästa år. Enligt uppgifter till Riks från källor med insyn i Kristdemokraterna har Sara Skyttedal varit på väg att hamna långt ner på EU-listan och riskerar att inte få fortsätta som Europaparlamentariker. Johan Ingerö beskriver konflikten i sitt Facebook-inlägg som att citat i slutet av januari hade jag och den här partikamraten en omfattande yrkesrelaterad konflikt. Fram till den konflikten har vårt professionella samarbete fungerat väl under många år. Slutsitat. Sara Skyttedal skriver om konflikten så här. Citat, för några veckor sedan rann den till slut över då på nytt gick över en gräns, en professionell gräns, inte ens i närheten av den för åtta år sedan. Men något brast. Han, av alla människor, hade inte rätt att behandla mig illa igen. Slut citat. Om Sara Skyttedal åker ut ur EU-parlamentet mister hon en månadslön på drygt 97 000 kronor plus dagstraktamentet på cirka 3 500 kronor per dag för varje dag hon är i Bryssel på tjänstresa. Johan Ingerö förnekar brott.